en hajkelykt. Pensionärerna minns så många vackra löv. Tankarna virvlar. Pensionärerna minns gräset var grönare förr, himlen blåare. Pensionärerna minns löv i alla de färger. Gröna från björkens små musöron till stora palmblad. Vita oskuldsfulla löv, svarta sorgsamma, blåskimrande löv som den första blåsippan. Blå som Robert Brobergs sagolika gitarr. Målskära löv, rosa som den första morgonrodnaden. Röda, blodröda, vinröda, K-märkta löv. Bruno K, Pia K, Leila K, Filippa K, röda K, VPK. Röda som kärleken och revolutionen. Bruna snusstora löv, lite nackade kanten kanske, men ändå. Gula, solgula, smörgula, ägggula, påskgula, postgula, gulmåra. Gulmåra. Mår du bra? Tankarna virvlar löv, löv. Minns ett sommarlov, flera sommarlövar virvlar. Aspelöv och lindelöv, aspelström och ekelöv, sardiner och madonnor, eslöv, alöv, lövånger, knäckebröd, tre backar lövenbra, njutånger, kräkånger, dans på lövad loge. Får jag löv? Löva mig hit och löva mig dit och lova mig hit och lova mig dit. Höskulle, koskullskulle, koklövar virvlar, personerna virvlar, tankarna virvlar, löv, löv. Oljonidis löv, löv, löv. Trummorna virvlar, bulgariska radiostadsorkester virvlar över Drottninggatan. Erik Bäckmans skratt virvlar över Drottninggatan. Där August Strindberg går med snöflingorna virvlande runt sin hatt. Snöflingor som förvandlas till bokstäver, stampas ner i marken, lever upp igen på stora bokbordsdagen i böckerna. Virvlar ut i världen till bokmässan i Göteborg. Löven virvlar nerför avenyn. Gatstenarna virvlar. Det stormar över världen. Allting blåser bort. Sen sitter man där i bråten och minns. Medan Jolins jassens toner virvlar över världen. Pensionärerna minns så många vackra löv. Tankarna. Ja, men...